Priserna på både villor och bostadsrätter har legat hyfsat stabilt under året enligt svensk mäklarstatistik. Men samtidigt så steg bostadsrättspriserna för tredje månaden i rad i november. Hur går det för bostadsmarknaden egentligen? Ja, detta ska vi prata mer om med Johan Nordenfelt från Erik Olssons fastighetsförmedling. Välkommen till EFN. Tack så mycket. Vad är det som, om man tittar på bostadsrätter som var oförändrade om man tittar på prisnivån kontra då villor som backade. Vad kan vi säga om sentimentet egentligen? Ja, prismässigt så skvalpar det lite. Det går upp någon månad och så går det ner någon månad. Så att det tar ut vartannat ganska mycket. Lite trevande. Och tittar vi på 3 månaders sikt så ser vi att bostadsrätter i Storstockholm stigit med över 6%, vilket är en ganska markant rörelse ändå. Vad ligger bakom denna förstärkning? Dels pratar man ju ibland om att Stockholm leder marknaden framåt och så leder utvecklingen. Men sen så kan det faktiskt också vara så att de har gått lite sämre. För om man ser på det på årsbasis så ligger de ungefär som resten. Skvalpar plus minus noll lite grann. Och om vi kikar på 12 månaders sikt istället, då ser vi ju ganska så små rörelser överlag. Så att det är ju lite lugnare över året helt enkelt. Tror du att det kommer fortsätta på det här sättet även framåt? Ja, det skulle jag tro. Därför att om man ser skillnaden i bostadsmarknadens styrka under året så har den inte avspeglat sig egentligen i att priserna har gått upp och ner så mycket. Det har skvalpat på lite. Utan den stora skillnaden är hur snabbt det har gått, hur aktiv marknaden har varit och hur mycket som har sålts. Då var det starkt innan Trump kom sina utspel i april och sen så blev det jätteoroligt, långsamt, trevande. Nu har det väl börjat komma tillbaks lite grann. Så det är större skillnad där. Och ser man, dessutom om man ser priserna så är de ändå så pass höga så att folk lägger ungefär de här 30% av sin disponibla inkomst. Och det är ju liksom en tröskel i sig som gör att priserna inte går upp så mycket. Är det historiskt en hög nivå? 30% brukar man prata om i någon sån här smärtgräns. Och vi har ju haft en lång period där bostadspriserna ökade mycket mer än lönerna. Och det var ju därför man satte in den här skuldkvoten i amorteringskravet. För då fick du plötsligt en koppling mellan bostadspriser och löneutveckling. Den vill man ju ta bort igen av någon anledning. Så det gör ju att nu när bostadspriserna har gått upp mycket, folk har mycket lån, man är superräntekänslig. Så även om räntorna har gått ner mycket så ligger vi fortfarande runt ungefär 30% i stora delar av Sverige. Och om vi nämner bostadsmarknaden som helhet, skulle man kunna säga att den har återhämtat sig ganska? Ja, det tycker jag. Det säljs mycket bostäder. Jag umgås ju med mäklare hela tiden och vi säljer mycket, men man får jobba väldigt, väldigt hårt. Är det större köpintresse eller är det större säljintresse skulle du säga? Det är fortfarande generellt ett överutbud lite grann, men det beror ju på att de flesta vill börja sin bostadsaffär med att sälja, för då tar man bort nästan hela den ekonomiska risken. Och det här gör ju att det blir väldigt arbetsintensivt. Det blir mycket bostäder som kommer ut. Ni har ju även ett skräckindex som du kanske vill berätta lite mer om. Det här följer ju mer sentimentet på beteendet hos köparna eller visnings... Ja, precis. Ja. Det är jätterelevant och egentligen det som kanske präglar marknaden mest nu. Vi ställer alltså en fråga om man föredrar att maximera chansen till ett riktigt högt pris eller om man vill minimera risken att försäljningen går dåligt. Och det här visar liksom hur mycket risk man vågar ta, nervositeten och så, när man ska sälja sin bostad. Och nu är det ungefär 60% som vill riskminimera. Det betyder att det är ovanligt mycket oro inför den egna försäljningen. Och det här gör ju då i sin tur, om man är orolig, då vill man minska risken, då säljer man först. Så att ungefär 2 av 3 vill sälja först. Och det är det här som har präglat marknaden under ganska lång tid. Från sommaren kan man säga fram till nu. Därför det gör att när 3 personer tänker att nu ska vi ha en bostadsaffär och 2 av dem vill sälja innan de köper. Den ena av de 2, det finns ju bara en kille som vill köpa. Va? Så att och då blir det trögt. Samtidigt så är det lite kontraindikativt kan man väl kanske säga med tanke på att ni även har ett bostadsindex där man också ser att det är på historiskt höga nivåer.
Hur funkar det i praktiken när det liksom är så paradoxalt? Ja, det är jätteovanligt, precis som du är inne på. Men kanske inte så logiskt. För det Erik Olsson bostadsindex mäter prisförväntningarna. Hur andelen som visningsbesökare tror att priserna går upp på ett år och så drar man av de som tror att det går ner och så har vi ett netto. Och det nettot nu är 53, vilket är ovanligt högt och visar att en stor majoritet tror att priserna antingen är oförändrade eller går upp lite grann. Vad borde det ligga på ungefär? Eller vad brukar det borde ligga precis där det ligger. Det brukar ligga på... jag brukar ligga lägre. Säg 30. Ja, okej. Det är ganska mycket högre då. Ja, absolut. Det är stor skillnad. Och det här är brett förankrat. Det är en jättestor andel som tror att priserna antingen är stilla eller går upp lite grann. Men samtidigt tror man inte på så stora prisrörelser. 95% tror att priserna rör sig max 10% åt ett eller annat håll. Bara 14% tror att de går ner. Så att det är försiktigt positivt, men det är många som... Det är brett förankrat. Men det jag skulle säga var bara att det där kan man ju tycka att det är konstigt att de då går ihop, så att säga. Men det är också ganska logiskt därför att folk har fått så mycket bättre ekonomi. Man har fått lägre skatter, räntorna har gått ner och så. Och då är det ganska rationellt att tänka sig att när man har mer pengar, då borde ju bostadspriserna gå upp en del. Så. Och hur har det sett ut nu i början av december? Ganska likt tidigare egentligen. Det säljs rätt mycket bostäder, men som jag sa, det är arbetsintensivt därför att utbudet är stort. Men samtidigt så börjar man ana liksom lite mer tillförsikt därför att nyhetsflödet har väldigt mycket positiva nyheter. Så att nu senast när inflationen till exempel blev mycket lägre i november än oktober, börjar närma sig målet. Att Riksbanken har sin räntebana som har stillastående räntor hela 2026 gör att man får en ekonomisk förutsägbarhet som är härlig. Så att det känns som att många liksom vågar känna att nu är det dags. Och hur tror du då att ränteläget kommer att påverka bostadsköparna framöver? Ränteläget skulle jag säga är den viktigaste grejen, alltså viktigaste faktorn. Det är en fråga vi ställer, vad man kalkylerar med för ränta när man planerar sitt bostadsköp. Och nu ligger man på 3,3. Och om man då jämför det med bankernas faktiska rörliga ränta som är kanske 2,7 så har du en marginal på 0,5%. Så att man har lite marginal, men man är jämförelsevis oförberedd för räntehöjningar. Det skulle bli kaos. Men det här att räntorna är stilla, det är egentligen skönare än när de gick ner nästan. För att vi är redan på en hanterbar nivå och nu får man plötsligt förutsägbarhet. Och både köpare och säljare, det blir lättare att mötas och så. Så att, jag tror att vi har en ganska bra period framför oss. Tack Johan för att du gästade. Ja, tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.